Okej. Nu ska vi göra polynomdivision igen, en liten tillämpning på det. Om jag har ett tredjegradspolynom, vi kallar det för p av z. Det är z upp till 3 minus och så vidare. Och så vet jag att det här polynomet har nollstället z lika med 1. Det kan vi testa. Om jag nämligen ser vad p av 1 är, så är det ju, det innebär att jag bara ersätter min variabel med 1. Så sätter jag in det så får jag 1 upphöjt till 3 minus 3 gånger 1 upphöjt till 2 plus 8 gånger 1 minus 6. Alltså 1 minus 3 plus 8 minus 6. Och då ser vi att det är lika med 0. Ja, men det påståendet är korrekt. Z lika med 1 är verkligen ett nollställe till det här polynomet. Det innebär att om jag dividerar det här polynomet med... Det här kan jag ju skriva som z minus 1 lika med 0, eller hur? Så om jag dividerar det här polynomet med z minus 1 så kommer det gå jämnt upp. Det kommer inte bli någon rest. Därför att detta är ett nollställe. Så jag vet det på förhand att alla nollställen, de motsvarande polynom, de går ju jämnt upp i polynomet. Så om jag gör det här. Z upp till 3 minus 3 z i kvadrat plus 8 z minus 6. Så dividerar jag då med z minus 1. Och ni förstår hur det fungerar. Jag har att detta är ett nollställe. Då skriver jag det som... Det egentligen innebär, det är ju att jag kan faktorisera. Jag kan alltså skriva pz som z minus 1. Jag kan bryta ut det. Det är alltså en faktor i detta polynomet. Gånger någonting som jag då ska räkna ut här. Här står det någonting. Men det är ju alltså z minus 1 som... Här ser du ju att detta är ett nollställe. Om jag sätter in 1 z lika med 1 här, då blir ju detta 0. Och det var ju det vi konstaterade att även detta blir. Alltså är det ett nollställe och det här polynomet kan jag dividera med för att söka den andra faktorn i den här faktoruppdelningen. Okej, det var mycket här, men det enda ni bör komma ihåg här är att skriv det som ett polynom, dividera, gör polynomdivisionen, då får ni ner gradtalet med 1. Och sen har ni en andra gradsekvation och så kan vi beräkna de andra nollställena med PQ-formen. Så okej, så det gör vi. För att vi ska få bort z3-termen så multiplicerar vi med z2. Så det är den första termen i den här faktorn. Z gånger z2, det är z3, och sen får man inte glömma den, minus z2. Så subtraherar vi det. Den försvinner, sen står det minus 3z2, minus minus är plus, plus 1, det blir minus 2z2. De flyttar vi ner. För att bli av med minus 2z2 så måste vi lägga till en ny term, minus 2z. Då får vi minus 2z2 plus 2z. Minus 2z gånger minus 1 är plus 2z. Då drar vi bort den. Den försvinner, där står 8z minus plus, det blir minus 8z minus 2z, det är 6z. Ner med sexan. För att bli av med den så säger vi plus 6. Och då får vi 6z minus 6. Lika med 0. Så nu vet vi vad den blir. Den blir nämligen z2 minus 2z plus 6. Så då vet vi att det ursprungliga polynomet kan skrivas som en faktor. Vi kan skriva det som en faktorisering. Z minus 1 gånger den där. Det ena nollstället tar vi. Nu kan vi med PQ-formeln beräkna de andra två. Så då tar vi PQ-formeln direkt. Vi skriver upp det. Z är alltså lika med... P här är ju minus 2. Och Q är lika med 6. Minus P halva. Det är 1 plus minus. 1 i kvadrat. Minus 6. Så då får vi detta som 1 plus minus. Minus 5. Aha, roten av minus 5. Då använder vi oss av den här identiteten.
Den imaginära identiteten i kvadrat är lika med minus 1. Så vi får 1 plus minus, ersätter minustecknet med i2. i2 gånger 5, så ska det dras roten ur det. Så det blir 1 plus minus i gånger roten av 5. Och där har vi de andra två lösningarna. Så nu kan vi sammanfatta det som att det här polynomet, det har tre stycken nollställen. Z är lika med 1 och de där. Det innebär att vi kan skriva det, om vi skulle vilja faktorisera det helt, så kan vi skriva att pz. Det finns med, ja. Det är lika med z minus 1. Sen så kommer ju den ena, då flyttar vi över ettan och plusset till exempel. Så det blir ju z minus 1 minus i gånger roten av 5. Roten av 5 ska det vara. Och den andra polynomet är ju z minus 1 men plus i gånger roten av 5. Är ni med på det? Så jag flyttar bara över det så att det ska stå lika med 0. Precis som jag gjorde här. Så flyttar jag över den ettan. Så fick jag ju z minus 1 lika med 0. Här tar jag och flyttar över ettan. Då blir det ju minus 1. Jag flyttar över plus i gånger roten av 5. Då blir det ju minus i gånger roten av 5. Så här är den andra faktorn. Och här är den tredje faktorn. Så nu har jag faktoriserat detta fullständigt. Bra.